Ja, det här är en video som visar en sammanfattning av vår semester i Kroatien. Och det är ju alltid kul när man är på väg in för landning och känner att man har allt framför sig. Sen är det rätt skönt när man åker hem, då har man ju allt framför sig också och lite bakom sig. Ja, vi stannar här ganska nära vår slutdestination för att titta ut över Makarska Riviera, som den så vackert kallas. Och här har jag försökt zooma in på Jardula, man ser kyrktornet där borta. Strax nedanför där bor vi på Abuelas Beach House, där vi har bott 2 gånger tidigare. Väldigt bra ställe att bo på, väldigt fin utsikt. Och numera med pool sedan 5, 6, 7 eller till och med 8 år sedan. Men inte när vi var där sist. Så det var ju lite lyx, lite extra bonus. Man duschar först innan man hoppar i havet, men det, nej, det var lite dumt. Men nej. Man kan först hoppa i havet. Sedan hoppar man i poolen. Hitta poolen där nere. Fast jag tror de vill att man håller lite hygien. Att man inte kommer upp saltig och jävligt. Ja, men det finns ju... Och här är utsikt från Lero Beach Bar, där man kan dricka kaffe och öl och lite annat smått och gott. Väldigt härlig strand, väldigt nära vår trappa ner från huset. Och nedanför huset finns det också bra. Det är stenstrand överallt, väldigt trevligt att bada där. Ja, här är utsikt från altanen igen. Det blir väldigt många sådana för det är otroligt fint. Och himlen är lite disig, men det är afrikansk luft, Sahara-damm som blåser in. Här tar vi en liten titt i poolen så länge. Den är ren och fin. Och väldigt blå och härlig under också. Här är motionen för dagen. Det är 225 trappsteg upp och ner från stranden. Men det roliga är att när trappan tar slut så är man ju direkt nere vid havet. Och där går det en jättelång strandpromenad som jag vet inte om den är... Ja, den är flera kilometer. Så att... Härligt. Ja, det här är filmat i vattnet nedanför Leros Beach Bar. Där är det himla trevligt att bada eftersom man kan gå upp och ta en kaffe eller öl när man vill. Det blir ganska mycket undervattensbilder, men det är lite kul att titta på fiskar även om det var ganska
enahanda. Det var inte som i Asien direkt där man kan se väldigt många olika sorters fiskar. Det här är ingen fisk, det här är en son, Axel, som är ute och plaskar. Ja, här har vi fridykarämnet Erik som tränar på fridykning. Den ädlaste formen av dykning som finns faktiskt. Ja, här såg vi en liten krabba. Det var ju kul. Det var faktiskt den enda krabban jag såg. Så det finns krabbor. Här firar vi midsommarafton på restaurang Burin och äter en härlig fisktallrik med massor med olika goda grejer. Det var riktigt trevligt, även om det inte fanns någon silla. Jag vill göra det. Ja, men jag får det. Ja, vi gick upp på berget. Det var en galen pundit. Ja, kul. Ja, det är lite kul ibland när det glider förbi båtar av lite bättre, jag höll på att säga sämre klass, men den här var i alla fall väl över min förmåga till att köpa båt. Ja, här är vi på väg till Omis på en liten utflykt. Jag, Karin och Axel, Erik valde att sova ut. Ja, notera motorvägsbron där uppe som går mellan två berg. Eller två tunnlar. Coolt. Här i Omis är det ganska turistigt. Här vill folk sälja härliga utflykter och av alla slag. Det finns ju rafting och ja, allt möjligt. Men det har vi gjort tidigare så att vi tackade nej. Och här har man en borg där i Omis som vi inte har besökt, men den är väldigt fin på håll.
Nej, okej. Ja, det är egentligen bara en enda gata som är något att se i Omis. Och där är alla turister. Men det var väldigt fint. Det är värt ett besök, absolut. Ja, de var väldigt fina. Ja. De här flaskorna var ju konstiga. Varför ser de ut sådär? Har du inte? Mandarin, cherry, peach, oil. Ugn med kol. Kolugn. Jaha, du är där. Ja, på vägen hem då valde vi att köra på baksidan berget. Och det är ganska trevligt. Det är en liten smal väg med mycket kurvor. Och vacker natur. Och ännu vackrare på slutet nästan när man kommer upp på berget. Ja, det är roligt att se en riktig cyklist. För det här får man ju respektera i 30 graders värme och trampa upp för de här bergen. Det är, ja, då har man en träskalle eller på att säga, eller pannben heter det nog. Träskalle, det är ju alla andra som åker runt i bilar. Ah, 34 grader. Perfekt.
Ja, där uppe ligger vårt hus där vi hyr in oss, Abuelas Beach House. Och det är väldigt lugna stränder här. Längre ner söderut mot Baskavuda, där finns det ju stora hotell. Där kan det vara rätt packat med folk, men så fort du kommer lite norr om Baskavuda så är det lugnt och skönt på stränderna. Och en finess är ju att de har placerat ut duschar med väldigt täta mellanrum med sötvatten. Så man kan skölja av sig varje gång man har badat, vilket är rätt skönt. Ja, här ser man ju att himlen har klarnat upp och det är betydligt blåare, så att nu ser man ordentligt. Det blir ju faktiskt vackrare utan den där dimman från Saharaöknen. What you gotta do. Ja, men det är ju väldigt härligt. Ja. Ja, men det är ju så skönt. Det var nog rätt varmt här. Ja, om man går på den här gjutna strandpromenaden 150 meter söderut, då kommer man till restaurang Sirena och Plima. Plima är lite mer fine dining och Sirena är lite enklare men väldigt bra. Trevlig service. Alla är väldigt trevliga i Kroatien, inte påflugna. Här har vi en Ducati. Var det ganska fast? Jobbigt att vi får säga att
sitter vi på Plima och äter kolsvart bröd i väntan på maten. Som var otroligt cool den här gången. Jag kanske ska lägga in några bilder. Ja, en standardöl, Karlovacko tror jag den heter. Och här har vi lite gyros. Någon form av caprese-aktigt. Och Karins väldigt färgglada rätt. Och Axels fina fiskar. Men ändå så rinner det ut. Det rinner ut. Ja, det får du man. Erik. Oj, oj, oj! Va? Det är lite kul. Ja, det är bra. Ja, det blir ju ganska mycket badbilder, men det är ju därför man åker hit. Bada, äta och dricka gott. Och här var det lite vågigt, så jag blev lite yr i bollen faktiskt. Årets fridykningsprestation för min del. Ja, vad ska man säga? Det är inte lätt utan flaskor. Ja, vad bra. Bästa jag gjort. Ja, här kommer ägaren till Sirena tror jag på sin Ducati. Och här har vi åkt bil nu till Split och lämnat tillbaks hyrbilen för att vara i stan ett par nätter, en hel dag innan vi flyger hem. Jaha, Och i Split är det ju betydligt mer kommers och mycket turister. Och tack och lov var ju värmeböljan bedarrad när vi kom hit. Så vi slapp 38 graders värme i stan. Det var väl mer 32 kanske. Så det var härligt. Va? Jaha, kommer det tillbaks? Här i Split nedanför katedralen vid fruktmarknaden dit de lokala damerna och herrarna kommer för att sälja sina skörd. Vi ska ta oss en titt in här sen bland stånden. Over to the studio. Inte sagt det. Ja just det, hittade du den här ringen? Mm. Här hade du ännu mer magneter. Nej, men hon ska vara här. Mamma skrämde skiten. Hon bara, nu ska jag tvinga dig att ställa dig bredvid roman. Jag sa, jag var nära på att slå till dig. Så. Jo, vår son Erik här, han vill väldigt gärna bli fotograferad med Med romarna? romare. Ja.
Ja, tar man bild så kommer man bara 80 euro. Det är bara att söka upp bilder online. Ja, Men ja, de här jo, så är är det visst ju. väldigt gamla. Kör Google Maps. Ja. Ja. Vilken är hårdare? Om du får byta med... Är du hårdare eller vad säger du? Sa du att det var hårdare? Ja, nej, jag sa att jag har Det är en jobb. i ryggen för att det är så hårda sängar. Ja. Hej! Ja, jag stötte ihop med en gammal kollega som jag inte har träffat på 12 år. Och det var kul. Man blir lite förvånad när någon känner igen en. Ja. Fina. Pavola. Fan, det jävla vädret alltså. Kommer säkert regna imorgon. Det kan vi tacka Stefan Löfven för. Helvete! Ja, men det var ju... Oj, är det ett gäng? Ja. Ställe. Ja. Ser jag hennes smycket, hon bara... Jag vill inte ha en jävla skitsmycke, jag har fått diamanter i. Den såg ju väldigt frisk. Han är lite smutsig. Ja, här promenerar vi upp på Telegrin Peak där man har bra utsikt över Split. Men det var väldigt mycket trappor upp. Jag tror det låg på 170 meters höjd så att 170 gånger, vad kan det vara, trappsteg? Kan det vara 15 centimeter? Ja, ni får räkna själv. Där ser man höjden. Jo, men det var det ju. Det var väl häftigt att se det. Ja, det är någon fotbollsstadion av något slag. Ja, det ser ut som att det sitter folk där, men det gör ju inte det. Nej. Alltså det är chans för någon. Det är turister när man går runt så här, filmar och fotar.
Men jag lovade ju Branny att göra en film om vår semester som man skulle få se på YouTube. Ja, det var väldigt bra att ta en svalkande dryck efter den här promenaden, för vi hade lite vatten med oss. Ja, här fanns det mycket juvelbutiker i hamnen, men det kan ju vara alla kryssningsfartyg kanske. Och här har vi en marknad med bänkar där vem som helst kändes det som får ställa upp och sälja. Så de här var liksom publika. Ja, här är turismen. Ändå var det lite folk nu, tyckte vår taxichaufför, så att det blir nog tätare snart. Ja, sen flög vi hem och landade i 28 grader värme sent på kvällen. Så det var ju skönt att det inte var kallt. Åk till Kroatien, det ångrar ni aldrig.